just det, jag måste. Ja, kulan gick lite till höger faktiskt, så att vi kan ta bort kompenseringen i sidled. Hela eller? Ja, ta bort hela. Ja, mitt i prick. Awesome. Riktigt bra skott. Ja, give me a fight. Ja, det såg bra ut. Jag tror att den satt i mitten. Yeah. Det var en träff, va? Jag tror att jag har träffat betongen under. Mitt i prick. Nä! Jo. Typ mitt i. Vad i helvete? Jag måste uppleva. Oh my goodness. Jag måste uppleva två. Du höll mycket längre in än vad jag gjorde. Det är kanske lättare då.